och snart är det dags för den första tekningsuppgörelsen. Brett Pettet mot Amy. Och då hittar Djurgården rätt omgående. Sätter man press. Leksands spelare finns med i mitten och då är det mål. Rätt upp i nättaket. Vilken drömstart för gästerna Leksand. Och vem är det inte om Aino Karpinen som gör mål. 0-1 till Leksand. Utan adress. Ja, den hade man önskat. Hade fått en bättre passningsbana. Linser helt fri och då gör hon mål. Annika Linser. Och då kvitterar man 1-1. Och det gick inte länge där mellan målen. Vilket läge och vilket mål hon fick, Linser. Poängbäst i Djurgården och nu har hon ökat på. Nu är det stökigt framför Ellen Jonsson. Ny skottmöjlighet och då rinner den in mellan bena. Ny möjlighet och då rinner pucken in. Man kan inte hålla den där. Siffrorna i det numerära överläget. Man har två tillfällen då i den här matchen. Nästintill 100%. Och där hamnar den rätt på Djurgårdsklubba. Och där är hon helt själv. Då släpper på Lusen i retur. Men så får hon den i magplattan. Men det blir ändå ett mål. Så får hon upp den till Forsgren igen, väljer att spela över och där är matchen slut och det blev en Djurgårdsseger med 4-1.